Ah, ja, jag väntar lite till då. Mm. Pekfingar alltså. Ja, men det råder ju som nu. Vilka ideliga på. Pappa Långstrump. Ja, det kan vara ju gilla torra grenar. Alltid sådana som sitter på träden. Mm. Släpp dem ner. Vad sa du? Jurassic Park? Nej, tunna. Nej, fegis. Hej! Oj! Hej! Du får köra velociraptor djuret bara. Nej. Den gamla lastbilstuten. Hårboll. Ja, mindre. Mindre variant. Kylboll. De tappar fem. Eller? Breathe! Tack! Wow! Jag spelar för träden. Det är raining blood though. Nu har med lite grenar och grejer, eller? Det räcker inte med en gren, Gustav. Den är obefintlig just nu. Okej. Jag har inte så mycket sling. Feeling. Åh, oh, det går inte att knäppa. Mina fingrar är bra. Sätt upp lite. Åh, oh, jag har min tunga först. Det ser ut som ett skogsstrål, Gustav. Mm. Nej. Nej. Jag ska inte prata om det. Förlåt. Vem fan? Vänta. Kommer vi... Ja,